Hej och hjärtligt välkomna till premiären av Expect Betting Show. Och ingen är ju bättre på att sköta sånt här än jag. Fast jag är ju ingenting också om jag inte hade med mina bästa bettinggäster också, eller hur? Nej. Välkomna, Johan Arning, Anders Limpar. Tack. Och vi sätter igång direkt va, för jag har både Allsvenskan, Superettan, vi har även Premier League och så lite Bundesliga. Stämmer. Och så har jag några extra frågor. Så vi börjar direkt med dig, herr Arning. Hur ser det ut nu tycker du Allsvenskan? Det är premiär här i helgen. Ja, Allsvenskan är intressant. Kanske inte det är världens bästa liga, men spelmässigt ruskigt intressant skulle jag säga. Mm. Och nu har vi fått en försmak också när vi har cupmatcherna här som vi vet lite vad lagen står. Förut har det bara varit träningsmatcher, men nu är det alltså cupmatcher, då vet man lite mer om lagen. Och Anders också, du är med på det här va? Även om du tar med Allsvenskan som dina största grejer idag, men Allsvenskan är väl roligt? Absolut, jag följer Allsvenskan. Det är nu det börjar för oss fotbollsälskare, så att självklart kommer jag följa Allsvenskan. Men Johan, dina tips? Ja, vi kan börja direkt med långtidsspelen och jag tycker Malmö FF till 2,40 som slutsegrare i Allsvenskan är bra. Jag tycker att de har bästa truppen, de har mest pengar, de har störst möjligheter att göra någonting. Också värvat bra i Kjartansson och Christiansen, central mittfältare från Danmark. Så att, och ny tränare också, Allan Kohn verkar vara väldigt populär av spelarnas gehör, i alla fall innan du startar. Nej, men definitivt, de har visat resultat redan här nu i cupen. Jag tycker att de spelar positiv fotboll och nej, de blir väldigt svårstoppade. Så jag tycker 2,40 är inget underhålls utan helt klart spelbart. Men de möter ju svenska nästan Norrköping. I första matchen, ja. Och jag väljer att inte spela på dem i den matchen, utan jag tycker att Norrköping har så pass bra lag så att i en premiär kan allting hända, men över en hel serie så vinner Malmö. Där har du ett spel, eller Anders? Ja, jag är lite inne på att spela en trippel. Jag tycker inte att man ska spela singlar i början på en allsvenska. Så jag kör AIK Malmö Kalmar. Den trippen är 4,78. Jag tror att de kommer vinna på hemmaplan. De ser starka ut, speciellt Malmö och Kalmar. AIK vet vi inte riktigt vad vi har, men en trippel där är bra. Mm. Ett annat långtidsspel som är väldigt intressant är BK Häcken. Topp 3 till 6 gånger pengarna. Det är helt ofattbart att man får 6 gånger pengarna, tycker jag. Ja. För jag tycker att Häcken har så pass bra lag. Det enda minuset som jag skulle säga är att Gerhardsson har varit där i 8 år. Och frågan är om han får fart på laget. Men att de har truppen för att ta sig till topp 3, ingen snack om saken. Men tycker du det? Sticker du ut hakan lite här då också? Dessutom är det ganska tråkigt. Och det är inga som håller på dem utan de där 8 närmast sörjande. Ja, men här letar vi inte vilka som håller på. Utan nej, det är intressanta odds. Och 6 gånger pengarna på topp 3 på Häcken är väldigt bra. Paulinho är en potentiell som det är, han har alltid mål. Martin Eriksson är riktigt duktig fotbollsspelare och Voeri, de har alltså offensiv styrka som gör att de ska vara bland de topp 5 och blir de topp 3 så jag är absolut inte förvånad. Mm. Vilket lag tror du vinner Allsvenskan? Ja, jag vill inte vara lika tråkig som Johan och tippa Malmö som har AIK-hjärta. De ser oförskämt bra ut Malmö från Stockholm. Mm. Jag tippar AIK. Till 4,75. Men Djurgården då, det är ju mitt lag. Ja, ni kommer sexa, men AIK tippar jag. Nej, hörru du, det här behöver inte jag ta. AIK tippar vi, eller med hjärtat då, 4,75. Ja. Stora minnelser för Djurgården är att Krimmer Batty skadad. Det är alltså en spetsspelare som de hade behövt. Mm. Jag tror också att Djurgården kan göra det bra, men jag tror inte att de når de där topp 5-placeringarna. Men han spelade med dig i Sirius, eller hur? Det gjorde han. Mm. Var med och hjälpte till lite där på den övergången. Mm. Har vi något mer spel på Allsvenskan då? Ja, det har vi definitivt. BK Häcken mot Elfsborg i första gången. Två väldigt offensiva lag, två starka offensiva lag som kommer tillhöra toppen. Men här tror jag på överspel, alltså att det blir över 2,5 mål i matchen. Det är Rickard Jakan där, Limpar. Men jag vill bara säga 1,85 är oddset på det och det är riktigt bra tycker jag. Så att här kommer det svänga en hel del. Premiär på konstgräs som är väldigt bra. Så att, med två konstgräslag också. Mm. Bra. Absolut. Jag kör Malmö. Vinna första halvlek, vinna andra halvlek mot Norrköping. Du tror på dem båda? Ja, det är ett bra odds. 2,60 att man ska vinna första och halvlek och för mig som inte fattar där, då är det alltså typ 1-0 i första och så är det en ny match kan man säga och så ska de vinna den också. Ja. Den halvleken alltså. Ja, det kan stå sig 1-0 då. Det kan stå så, det räcker. Ja, det räcker. Det är 2,60. Malmö ser bra ut. Då går vi ner en division. Superettan. Ja, men ett spel till i Allsvenskan vill jag bara ge. Ja, Kalmar FF mot Jönköping Södra. Jönköping tror jag kommer få jätteproblem tillsammans med Sundsvall och trilla ur. Det är mina tips. Jag tycker namnet är ett problem. Jönköping Södra. Ja, det är konstigt. Ja, okej, men här får du alltså 1,88 på Kalmar i en hemmamatch. Mm. Även om det är en premiär så är alltså skillnaden på lagen är så pass stor tycker jag att 1,88 kommer du inte få senare i säsongen. Det är jag ganska säker på. Så att här gäller det att klippa till när oddset är så pass högt. Har vi någon sån odds också i Superettan som vi kan klippa till på här? Mitt bästa spel i Superettan är Ängelholm hemma mot Syrianska. Ängelholm, jag tror att de kommer överraska i Superettan nu. Jag såg dem mot Sirius, försöker spela fotboll, Christian Järle, deras tränare. Mm. Har ett intressant lag, Syrianska har mycket spelarskiften, många spelare ut, många in, man vet inte så mycket om dem. Kan bli fågel eller fisk, det vet vi inte, men här i första matchen mot ett Ängelholm som är så pass bra så hittar man dem alltså till
2,55 på hemmaplan. Rak etta på Ängelholm. Men jag skulle kunna tänka mig att spela handicap också. Minus ett mål på Ängelholm till 5,40. Det är lite chansspel såklart i en premiär. Det räcker ju så att de vinner med ett mål. Men är det just i premiär man ska chansa lite? Höga odds här i alla fall på Ängelholm. Bra. Ja. Har ni något i Premier League då? Ja, där är vi inne på slutvinjetten. Ja, eller hur? Det är nu du ska mitt kära Arsenal åkte på en jättemina mot Watford i FA-cupen där vi ställer ut skorna och vi har redan vunnit matchen, trodde vi. Förlorade med 2-1. Nu vinner vi mot Watford i första och andra halvlek. Det är en 88. Jag tror att vi kör över dem. Vi måste. Och du säger vi? Ja, absolut. Jag har hjärtat där. Jag är lite äldre. Jag gillar Frank Stapleton och Pat Jennings. Ja, det är lite äldre. Vi är 11 poäng efter. Vi måste också komma för Tottenham med serien. Va? Ja. Så att det är mycket att spela för och Champions League-spel till nästa år. På tal om Tottenham. Liverpool borta möter de. Hur tror du det går där? Ja, Liverpool återigen en lite sämre säsong. Jag tror att man vinner mot Tottenham till 2,50. Mm. Det är väl samma för Tottenham självklart. De går ju för serieseger. Ja. Men är bara 5 poäng efter. Ja, 5 poäng efter. Men jag tror att Liverpool har mer drivkraft hemma. De har spelat bra på slutet. Så 2,50 är väldigt bra, tycker jag. Och Liverpool har ju kämpat på lite i Europa League också, eller? Ja, de har precis. De möter ju Dortmund borta. Men de har ju en match in hand, då, som man säger, mot Everton. Då. Ett derby där uppe. Men Liverpool vinner mot Tottenham. Och så har vi Leicester då, de som leder. Leicester ser oförskämt bra ut med Ward i målform. Vi möter, eller de möter Southampton som är urusla på bortaplan. Men 2,20, det är bra odds. Ja, det är fantastiskt bra. 2,20. De gör inte mycket mål på bortaplan, Southampton. 13 på 15 matcher. De är snåla, som man brukar säga. Det är ett jätteodds på 2,20 på Leicester. Och så har du ett roligt drag som det kallas för i spelkretsar, va? Manchester City borta mot Bournemouth, eller? Ja, absolut. Bournemouth ligger i mitten. De kan inte åka ut. De kan inte vinna. City har ju en fiaskosäsong om de inte vinner en sån här match och går till Champions League till nästa år med det laget. Det är oförskämt. 2,05. De vinner av bara farten. Det är min bank. Den ska man ta med många andra dubblar och tripplar. Då åker vi söderut i Europa lite grann, mot Tyskland, Bundesliga, Johan. Ja, det är min liga såklart. Ja, jag har ett bra spel där. Hannover 96 spelar hemma mot Hamburg och Hannover är inte bra för dagen. Alltså, de har endast 17 poäng. De har att de ska rädda sig kvar, det finns nästan inte, även om de skulle vinna en sån här match. Nu tror jag inte ens de gör det. Thomas Schaff som tog över som tränare har inte fått någon fart på laget. Hamburg med Ekdal har vi svensk intresse. Det har vi för sig i Hannover också med Albor Nos bland annat och Milosevic. Ja. Jag tror att Hannover kommer gå framåt i den här matchen. De har inte vunnit på väldigt länge. Kommer få stora problem defensivt och 2,40 får man på Hamburg på borta seger. Jag tycker det är intressant att spela. Ja, det är väl bra. Absolut. Om vi sammanfattar, era bästa spel tycker ni lördag söndag här. Hur ser det ut? Anders? Ja, jag tycker City borta mot Bournemouth. Den kan man inte slänga bort. Alltså, fansen kräver och ägaren kräver. De måste. Du säger bank. Ja, bank rakt av. Inte Swedbank, det går ju bra. Nej, bank. 2,05, det är bara Lassa. Långtidsspelet på Häcken, topp 3 till 6 gånger. Sen alltså överspel Häcken-Elfsborg till 1,85 är intressant. Du har Ängelholm som möter Syrianska hemma. Den är intressant till 2,55. Och så då sista matchen i Tyskland där Hamburg vinner borta mot Hannover till 2,40. Det har vi det ju. Hörrni, vilken premiäromgång av Expect Betting Show, eller hur? Och jag håller med många tittare som har ringt in. Jag tycker både Johan Arning och Anders Lindpål faktiskt har blivit lite bättre. Hörrni, vi vinkar väl och säger hej då. Hej! Där var vi också.